Tja, välkomna tillbaka. Idag kommer vi köra en liten ny variant. Nu kommer bara köra lyftning, inga effekter, inget kort, inget alls. Så nu är vi på tillbaka till gymmet. Jag ska ta en snus, jag börjar bli svettig. Så nu är bara Martin som gäller. Jag ska sätta ett PB idag, ett repetitions-PB. Då är jag svettig, nu lyfter vi. Tanken var egentligen, 3 repetitioner på 300 kilo, raw. Tänker du, det är inte så häftigt. Nej, jag vet, jag är inte så häftig. Men jag har lyft det förut. Så jämför dig bara med dig själv, förbättra dina egna resultat. Du blir en bättre atlet. Vilken jävla influencer. Det är inte konstigt att ha Nocco på tröjan. Och Nordic Training Gear. Måste värma lite axlar sen. Skriker så utan musik. Alltså, inte lyssna på nu. Dragon Force bara säger omgjord Titanic-låt. Den här Heart Will Go med Dragon Force. Jävligt dåligt. Kom igen nu. Långsamt och stabilt. Tryck. Inte dra, vi trycker. Dräggla gör det också. Det är lätt. Jävligt lätt. Tror du det, va? Jag tror det. Dubbla lås på. Det betyder att vi är uppe på 300. Och ska alltså göra minst en trea. Först ska stången läggas rätt. Skulle kunna hjälpa till. Då får inte ni se det här fantastiska
mellanspelet mellan lyften. Ska lyfta ranta vatten. Han lyfter för han får gång. Kom igen! Enkelt, två till! Och sista! Bra! Det var lätt. Ja, det såg lätt ut. Det är inte ens jobbiga knappar. Ja, det är du. Ingen näsblod. Jag har problem med att tvätta mig imorgon och fastna med fingret i näsan. Så jag har stort sår här. Inte ens behöver ta i då. Så lätt kan det vara ibland. Personbästa. Rå repetitioner. Nästa vecka åker direkt på. Och mer vikt. SM närmar sig. Och fan, jag kanske kan börja närma mig dra mark någon gång också nu. Nej! Hey.